Hej, vad heter du? Jag heter Isak. Och vad ska du köra för oss då? Jag tänkte sjunga Happyland av Amanda Jensen. Ah. Poison my sight while you kiss me goodnight in the happy land. Go on and poison my sight while you kiss me goodnight in the happy land. Cause your daddy left home and mommy's still on the phone. Lost belief in love, deceiving, always gone, went gone. Poison my sight while you kiss me goodnight in the happy land. Close the door and leave your keys. You think you got me, but you'll see. Oh, when you're starting to lose me, I'm already gone in the happy land. And I'm in the happy land. Nu kommer vi till det som är lite tråkigt i kråksången. Det är att du har en fabricerad röst när du lägger upp den så här. För du pratar inte så. Så du har hittat ett sångsätt som inte är naturligt i din röst. Och det måste du till nästa gång du kommer tillbaka. För det går inte vidare idag. Så måste du öva bort den här fabricerade rösten. Tack snälla. Tack för att du kom. Ha det fint. Hej då vännen. Hej då.